Tidigare i veckan så delades årets Grammisar ut på Cirkus i Stockholm, och bland pristagarna så kunde man se varierade klädstilar. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om det här med musik och kläder, hur det hänger ihop, och då ska vi givetvis prata med Emilia de Porrette. God morgon. God morgon. Du var på Grammisgalan. Ja, det var jag. Vad tyckte du om kläderna då framförallt, och stilarna? Ja, men det är ganska mycket svart i Sverige, vi gillar ju det, och det var väldigt svart. Men sen så tycker jag kul när folk faktiskt vågar ta ut svängarna och klä på sig lite liksom så extra. Gina som var programledare, en eloge till henne, hon hade verkligen ansträngt sig. Men varför är det så mycket svart? Jag tror att det är rock and roll färg. Det är alltid snyggt, det är alltid rätt. Modeskaparna älskar att göra svarta kläder. Och svenska designers som våra svenska artister gärna bär, gör ju mycket svart. Du och jag är inte så rock and roll idag. Vi struntar i rock and roll. Vi kör en annan stil helt enkelt. De stora vinnarna på Grammisgalan, det var Håkan Hellström och Jenny Wilson. Mm. Vad tyckte du om deras stilar? Jag tycker båda två. Håkan är ju en av de stora stilinspiratörerna bland manliga artister, definitivt i Sverige, och har varit sedan sitt genombrott. Och Jenny Wilson har ju en annan look. Hon är liksom, har nästan lite androgyn look som jag gillar, och kan också ta ut svängarna på sitt sätt. Och det var verkligen kul att det var, kändes som att det var tjejernas gala. Ja. Det var riktig girl power på Grammisgalan. Härligt med girl power tycker jag. Vi var förstås på Grammisgalan. Vi skickade dit Maria Forsblom, vår reporter som gjorde ett röda mattan reportage. Så här såg det ut. Vi som till exempel ut i Frejas tempel, nere falla, bling, bling, klang, följer era pris. Med kläderna som artist, hur viktigt är det för din image? Framförallt är det viktigt att känna sig liksom bekväm och snygg och liksom, jag vet inte om det handlar så mycket om image, men det känns ändå viktigt. Framförallt när man står på en scen, då behöver man känna sig snygg. Tycker du att det är kul med kläder, eller är det ett nödvändigt ont? Nej, jag tycker nog att det är rätt roligt faktiskt. Och jag är inte så intresserad av liksom vad som rådande trender och så. Det är jag totalt ointresserad av, men för mig har kläder och musiken alltid varit hört samman. Hur skulle du förklara din stil? Att det är lite powerkläder. Förstår du vad jag menar? Att jag gillar inte att känna mig så här undergiven och avklädd och liksom alldeles för tillags på något vis. Utan det måste kännas som att jag är snygg på mina egna villkor. Mamma har sytt kläderna. Bekvämt men gulligt och tufft på samma gång. Jag har på mig en vintageklänning som jag inte vet var den kommer ifrån. Nej, faktiskt. Och jag har en rådebjergklänning. Hur viktigt tycker du att imagen är för en artist som dig själv? Jag tror att det är väldigt viktigt. Det är som vilken annan produkt, om man ska prata om sig själv i sådana termer. Alltså det är som vilken annan produkt, att man måste tänka på vad man vill förmedla. Mm. Vad vill du själv förmedla? Just idag så tror jag att jag vill förmedla frihet kanske. Att det inte spelar så stor roll. Vi tycker musiken kommer i första hand, men absolut. Vi tycker att det är roligt. Ja. Så är väl med det, ja. Tror jag. Mm. Hur skulle ni beskriva er stil? Oj. Vi gillar gamla grejer. Ja. Vintage, 60- och 70-tal. Ja. Som musiken vi gillar. Liksom. Ja. Mm. Var kommer det intresset ifrån då? Vi vet inte varför vi är så intresserade av nostalgi. Jag ska säga. Ja, inte. Det finns väl en enkelhet som vi gillar i det, tror jag. Fick vi se ett smakprov på några av stilarna. Var det något du tyckte stack ut speciellt? På ett bra sätt, tänker du? Jag tycker faktiskt att det var kul att Loreen bar en Beckman-student. Det var roligt att hon bar liksom en icke-stor designer. Det är kul när man plockar fram liksom nya framtida designstjärnor. Precis, och speciellt svensk design. Jag tycker det är roligt när stora svenska bär svensk design. Absolut. Faktiskt. Sen måste jag säga, men Robin och Salla som vi såg där, de är ju liksom ändå sticker ut i sin lite galenhet. De liksom... Det är lite maxat hur de klär sig, det gillar jag. Och Robins nya hockeyfrilla, den stack ju verkligen, verkligen ut. Du har ju plockat med dig några olika outfits här, och då har du valt att utgå från några av våra största artister. Ja, men jag har valt att utgå från de som faktiskt vann priser på galan. Och det är då dels såklart Håkan Hellström,
Om vi börjar med honom, som sagt, stilinspiratör. Han började med sjömanskostymen som han slog igenom med, som jag alla kommer ihåg. Absolut. Men sen så har han gått till att bli lite mer liksom, mogen och lite mer skräddad. Han bär gärna en välsittande kostym med en t-shirt under, till ett par jeans och ett par boots. Det är liksom en sån här Håkan-uniform. Det är en jättesnygg stil, men ja, det sticker ju inte ut så himla mycket. Ja, men jag tycker att han gör det med sin personlighet. Det är liksom, i hans fall, han kommer nog undan med det mesta för att han är en sån otroligt stark personlighet. Sen så är han på scen, kanske han inte skulle bära det här, men på Grammyskalan så såg han ungefär ut så här. Tiger, Örjan Andersson, jeans och ett par tigerskor. Och sen har vi... Ja, men sen har vi Veronica Maggio. Nu ser det här kanske lite damigt ut, men jag tar av den här kavajen från Another Story, så kan man kolla här. Hon gillar ju liksom kort. Hon har väldigt snygga ben, Veronica. Så att hon bär gärna korta kjolar eller ett par shorts. Det här är en Karin Wester-klänning som är schysst. Och sen så bär hon ofta det till boots. Hon blir liksom aldrig tantig på det sättet. Hon har gärna liksom nästan Dr. Martins platta boots. Inte men... finskorna. Nej, inte finskorna. Man matchar med något, ja, men precis. Och gärna kanske någon typ lite coolare kavaj sådär. Just kan det. Man se henne i. Och sen har vi Icona Pop, de var inte med på galan, men de måste jag verkligen säga en stor eloge till dem. För det är verkligen två svenska artister som tar ut svängarna, och det gillar jag. Och de bär svenskt gärna. Ganska liksom kaxigt attityd. Vi börjar med den här, så är liksom, man ser ofta en skinnjacka på scen. Den här är från Acne, den är riktigt cool med tejpade vita sömmar. Och liksom gärna en skinnjacka som är lite annorlunda. Den här att fallet. Det sticker ut lite grann i alla precis, fall. Precis, den kan vara i metall, den kan vara i färg eller som den här som är helmatt. Mycket transparent, de jobbar mycket med mönster, med materialmixar, så man ser dem ofta i transparenta, man ser kanske en BH under. Återigen klumpiga, liksom chunky skor, de också från Acne. Dagmar är ett annat märke som de gärna bär, och här är också liksom lite mer sportinfluenser som man kan se här på sån här mesh, lite genombrutet. Gärna tunga, stora smycken. Och nu kanske inte de här exakt är på Icona Pop, men jag kände att jag var tvungen att få in lite färg återigen. De hade nog burit stora Dr. Martins. Men det är liksom, de är tuffa och har attityd i sin klädsel. Likaväl som de gärna kan bära en gullig klänning, då matchar de det med ett par lite hårdare skor. Hur tycker du att det ser ut rent allmänt på svenska artister och deras klädstilar? Är vi duktiga i Sverige eller lite tråkiga? Jag tycker vi kan ta ut svängarna lite mer, om jag får säga det. Men det var en ledande fråga. Det var en ledande fråga. Nej, men jag tycker att alltså såklart, folk är, när man jobbar i musikvideo så tar man ut svängen, när man står på scen tar man ut svängarna, och sen har alla rätt att ha en vardagsstil som är lite mer bärbar. Där kan man väl säga att Icona Pop tar ut svängarna lite mer kanske än vad Veronica Maggio gör, men Veronica Maggio har en väldigt bärbar stil. Det är väldigt snyggt och det är väldigt enkelt. Hon är liksom snygg i ett vitt linne. Och jag tror att hon kan vara en stilinspiratör till oss vanliga människor som inte står på en scen. Kan vi inte se lite mer vad du har tagit med dig här? Precis. Här återigen då lite Icona Lux. Tufft läder är också något som är väldigt hett i höst, så det är något man verkligen kan satsa på. Och även metallikinslag som man ser i den här toppen, som är liksom det här silverinslaget där det stickade. Hur viktigt är det med kläder för en artist att bygga en image? Absolut, jätteviktigt. Det är verkligen något som jag tycker är en del av en hel visuell. Om man tittar historiskt så har ju artister inspirerat designers och vice versa liksom i alla tider. Om man bara går tillbaka till Jane Birkin, Patti Smith, jag menar, det är ju David Bowie, de är ju oändliga. Liksom. Man refererar ju ofta till dem när man pratar om olika absolut stilar och strömningar och epoker. Liksom. Och det sitter ofta en artist med på ett moodboard hos en designer. Så att, skinnjackan är ju någonting som finns hos alla artister. Det här är verkligen skinnjacka och jeans skulle jag säga. Vill man se ut som en rockstjärna, då är det här man ska satsa på. Säkert kort. Och stora solbriller till. Och stora solbriller. Då är man hemma. Och jag tycker man satsar på en schysst jacka. Den här kommer från ett svenskt märke som heter Stem Black Nude. Och så har vi ett par svarta jeans från Örjan Andersson. Och där kan man ju en vanlig person som vill liksom köra rockstilen. Skinnjacka, tidlöst och jeans. Och sen har vi lite print. Det tycker jag ändå Veronica Maggio kan vara bra på och ge sig in på. Här är vi bara mot Fegraten. Lite bekvämt igen, skönt och liksom lite färg. Och sen det här är en stor trend i vår igen. Visa magen, den håller i sig. Den passar ju kanske inte alla. En liten busé. Men det tänker jag mig Icona Pop. De kör gärna visa magen. Jag tror att jag hoppar över den. Men jag hoppar nog också. Snygg ändå från Acne. Och sen så Håkan då, återigen. Lite ledigare, schysstare kavajer. Här kommer en riktig snygging från Gant. Och sen schyssta t-shirts. Han kör gärna vintage. När jag har träffat honom säger han, vad du på dig? Jag vet inte. Jag har dragit upp den från en vintagebutik. Men här har vi en schysst, lite mer musikinspirerad t-shirt från Örjan Andersson. Men vad kul, Emilia. Ja. Tack för lite inspiration. Det känns ju som det här med musik och mode, det kan vi prata om fler gånger. Absolut.